Ja, jag tänkte visa hur man gör en film då. Jag har filmat i Trollsländan, jag var vid Säbysjön som ligger i Jakobsberg mellan Järfälla och Sollentuna då. Och tar man och lägger upp de här olika bilderna på tidslinjen. Jag kan köra lite här. Kommer väl musiken in här. Ja, det är väl ungefär så enkelt det. Ska man då redigera och lägga upp den på YouTube. Kan köra en liten snutt till får vi se.